1, 2, 3. Filmriket för mig, det är att få träffa nya människor och lära mig filma som jag aldrig gjort förut. Tystnad, tagning. Kamera. Få mer kunskap om filmens värld och så här. Kameran går. Vi har en väldigt intressant person med oss idag, som ni ser. Susanne Osten heter hon. Jag tycker det är jättebra det här med att starta klubbar och titta på film tillsammans. Och så ska ni göra en film också. Action! Kom an bara. Denna film får 5 av 5 klappar. I filmriket Ser man. Pratar och gör filmen.